Så att jag har ett par nu här hemma som är liksom oanvända. Och det som är det sjukaste med det här är att jag vet att den här skon har gjorts i två par. Jag har ett par. Michael Jordan har andra paret. Oh my goodness! Ja. Du bara droppar. Ja. Alltså, det här är någonting vi ballers drömmer om från barnsben. Ja. Wow. Förstår du? Alltså... Ja. Nej, då är det den stora äran för oss att introducera Michel Tourneus, för detta atlet, nuvarande entreprenör skulle man säga. Jag vill inte ta bort atlet från ditt namn, för jag tycker du är en bistig atlet. Så att, men du tävlar inte professionellt längre. Välkommen Michel Tourneus, det är en ära att ha dig här. Välkommen. Tack så mycket, tack för att du var med. Tack så mycket Mervin. Berätta om din story, berätta om din liksom från... Vi börjar med din atletiska karriär från start till finish. Okej. Okay. Alltså jag är uppväxt i Fittja, söder om Stockholm. När jag var liten var jag som alla andra. Alltså jag gillade att vara ute på gården. Du vet, man körde burken, man körde brännboll, fotboll, basket också. Jag var ganska aktiv som barn. Alltså jag gillade att hålla igång och göra mycket grejer. Var typ aldrig hemma. Och en dag så hade jag en granne till mig som... hon är som min stora syster. Hon tog med mig på att testa på friidrott. Så vi åkte till Tumba som ligger på andra sidan kommunen. Jag fastnade direkt. Jag tyckte det var fett roligt. Vi var i gympasal men ändå det där racea mot varandra... Vi hoppade höjd, man fick testa, det fanns så mycket att göra. Alltså, jag hade spelat lite fotboll och testat saker, men jag kunde liksom inte riktigt dels hantera det här med lag, men även det här att, vad ska man säga, att när jag gjorde någonting bra så kunde det inte alltid märkas. I friidrott var det så exakt, om jag sprang bra då fick jag en tid, så visste jag det liksom. Men sen så var det också kul att liksom få komma utanför Fittja och träffa andra människor och göra någonting. Och som oftast, du vet, när man är duktig på någonting så brukar man tycka att det är ganska kul också. Och när man är liten, du vet, man får, folk säger att man är bra så man byggs upp av det där. Så att jag började redan när jag var 6 eller 7 år gammal. Jag körde på fram till kanske jag var 13 tror jag. Fick ont i knäna helt plötsligt. För att man började växa lite och sådär. Gick till läkaren och så hade jag någon keffläkare som liksom sa så, du har fått något som heter slatter. Så det som har hänt är att det är brosk som har växt liksom knas i knäna. Men du får inte hålla på med idrott på 2 år. Du får liksom inte lägga vikt på det. Du säger till 13-åringen att du inte får röra på dig. Det är katastrof. Så att jag började spela fotboll istället. Jag tänkte gräs är lite mjukare så att då jag kan gå och spela fotboll. Så jag spelade lite fotboll med kompisarna. Men började släppa friidrotten lite. Då började bli tonåring. Det är andra saker som är intressant. Man började tänka på tjejer och vad man har för kläder. Och på min tid fanns det något som heter Colosseum. Så man skulle gå på disco på Fryshuset och göra annat. Men så hade jag en coach jag hade en kille som vad heter det, men sa såhär, kom och träna lite igen liksom. Jag blev sugen, började träna, kom i en ganska nice grupp, men jag ville liksom satsa. När jag gjorde någonting så var jag alltid såhär, om jag gör något så vill jag göra ordentligt. Jag kan inte åka från Fittja till Solna hallen för att vara där i 2 timmar och leka. Alltså för mig var det som, jag är här då, jag vill träna och jag vill utvecklas. Så att jag fick en ny tränare, Oskar hette han, och jag jobbade med honom från 2001 till 2019 hade jag liksom coach. Men Var det 2001 till 2019?
Ja. 18 år? Vi hade ett break i och för sig på 1,5 år. Men annars har samma coach hela vägen. Ja, verkligen. Det där är äkta. Ja, men du vet. Jag kan tänka mig för Melvin det också. Du vet, man har en bra coach och man känner att man, liksom, man lär av varandra. Du har en person som pushar dig på rätt sätt. Det betyder mycket som en atlet att ha en person som man litar på. Och som kan, du vet, han kan säga till när du gör dåligt och även när du gör bra. Att hitta den där balansen är skitviktig och den hade jag med honom. Ja, det har hänt 1000 grejer däremellan så det är så svårt att bara summera upp. Men ni får gärna slänga in någonting om ni känner så här det där. Nej, men det här är intressant. Så du fortsätter träna med honom? Precis, så att jag börjar köra med honom. Sen så kommer jag ihåg att för mig var det så här att när jag var 15-16 där så var det dags för så här ungdoms-SM. Det var första gången att man skulle tävla mot folk i hela Sverige. Och jag visste inte hur det skulle gå för mig. Jag var osäker. På den tiden så körde jag längd, tresteg och häcklöpning. Men jag visste liksom inte vad jag skulle göra. Men vi åkte på ungdoms-SM och så skulle jag göra de tre grenarna. Och det slutade med att jag vann häcken. Jag tror jag kom trea i längdhopp och fyra i tresteg SM. Liksom. Och det var väl liksom första gången man blev så här, man bara, oh shit, fan, jag är kanske rätt duktig på det där. Liksom. Det är en sak att vara bäst i sitt distrikt, men sen hela Sverige, det var en annan grej. Så att redan där började liksom mina liksom, idéer och tankar, drömmar liksom, växa och känna som att de kunde bli verkliga. Så att, men vi krigar på. Jag tog mitt ungdoms-OS i längdhopp och det var väl då jag kände så här att amen, det kanske är längd jag ska satsa på när jag kunde ta mig till det mästerskapet. Jag kom sexa på det OS:et och då var det så här, okej, det här är liksom den grenen jag ska sköta med, eller det som jag ska köra. Var det din moment där du kände okej? Var det din moment där du kände okej? Alltså, det hände great grejer här. Ja, nej, verkligen. Alltså, verkligen. Jag var bara 17 bast, men vet, att åka på ett ungdoms-OS, då är det så här, det är ändå ett OS och komma sexa. Då kände jag ändå så här, typ, ja, men okej, jag är ändå sjätte bäst i min åldersgrupp. Det finns någonting här att göra. Verkligen. Så att, efter det sommarlovet så började gymnasiet. Ja, som alla andra. Jag gick vanligt gymnasium. Tränade på kvällarna. Och sen så kom liksom min stora så här, typ, vad ska man säga? Så när jag liksom slog igenom var ju det året jag tog studenten. Den sommaren efter där. Så jag hade tagit studenten, jag ville hålla på med idrott. Men jag visste liksom inte vad jag ska göra. Jag måste skaffa jobb. Alla de här grejerna. Och så tror jag typ min andra eller tredje tävling den sommaren gjorde jag 7,94. Som var så 1 centimeter från svensk juniorrekord. Och det blev liksom värsta grejen. Aftonbladet skrev så här är nya stjärnan och bla bla bla. Helt plötsligt jag fick sponsorer. Puma kom in och började sponsra mig. Jag började tjäna lite cash. Så att från det här att det här är en rolig grej så blev det plötsligt ett yrke för mig. Alltså verkligen från gymnasiet till pum så blev det liksom pro. Sen har jag liksom levt i den bubblan sedan dess. Jag hade liksom 2 år där jag var skadad. Där jag var tvungen att göra lite saker på sidan. Men egentligen sen 2009 slog kvalet till mitt första så här, VM. Och sen dess har jag liksom varit all pro. Så att i princip 10 år var jag liksom, levde jag som heltidsproffs. Liksom. Levde bara på att träna och tävla och sådär. Det här är riktigt intressant. För att, ja. nej, men när var det liksom du kände, du visste, okej, jag representerar mitt land. Jag är bäst härifrån. Jag kände att jag är långt före mina peers. Alltså jag tänker i Sverige så jag tog mitt första, det var den sommaren 2005 när jag gjorde 7,94, för då vann jag även SM så här, alltså vuxna senior SM. Och jag hade hoppat liksom ganska långt längre än de andra konkurrenterna jag hade. Så då kände jag så här, jag var 19 bast och helt plötsligt så de ringde från galer så hej, kom ner, du får lite cash för att vara med. Och då var jag så här, typ, fan, det händer grejer. Och såklart, när du får ett kontrakt plötsligt från ett märke som Puma, så här, att här, varsågod,
Vi tror på dig liksom. Vi tror på dig. Vi tror på dig så mycket som vi vill ge dig para, pengar, plus vilka kläder du vill. Släng ut para här. Den här podcasten slänger ut para. Men du vet, när du får det framför dig, att helt plötsligt så här, du vet, jag kommer från en enkel bakgrund liksom, du vet, till att helt plötsligt så du vet, du får en liksom lapp hem så här, typ, ja, du har ett paket att hämta på posten, så du går ner till posten och helt plötsligt står det kanske 15 kartonger från Puma med grejer. Det är så här, det är mer kläder än vad jag har i min garderob idag. Då var det så här, ja, nu är det på riktigt, du vet. Det var på riktigt det, och sen att man får cash på det också, det var så här, shit, fan, nu är det bra, du vet. Och så här, än idag, du vet, man får grejer, alltid tacksamt, och det känns så overkligt från det. Man var liten, jag hade samma skor i skolan som jag hade på gympan och sen på friidrotten, till att idag var så här, du vet, ja, skor är ingen stress liksom. Melle, vet du, jag vet att Melle gick igenom en del grejer också. Han var väldigt självständig när han skulle liksom komma till sin breakthrough. Men kan du inte berätta lite grann om hur det var för dig att stå där själv och sen få all recognition? Jo, men det var liksom, det var tunnel vision. Det enda man hade, det var liksom en själv och träningen. Och man ville bara bli great liksom. Man ville bara bli bättre för varje dag, jobba hårdare, komma dit man vill. Så jag känner igen mig. Jag känner igen mig. Men känner du att du har varit ensam på den här vägen? Eller känner du att du har haft mycket support och många som hjälpt dig? Alltså det var till och från. Så här, familjen har ju alltid funnits där, självklart. Vet. Men det har varit mycket jag. Absolut, jag och min tränare mot världen har det liksom varit. Mm. Speciellt i början. Friidrott är en speciell sport. Vet. Alltså... Och få folk att förstå vad man håller på med. Dels är det svårt, förklart. Jag håller på med friidrott. Folk säger, vad är det? Men sen även, du vet själv, du vet, så här, på kvällarna, kompisarna ska göra någonting. Jag kan inte, jag ska träna imorgon. Den där, det är klart att i början, innan de liksom såg att det fanns resultat bakom det, hade ingen förståelse för det. Och det är någonting som jag tror alla idrottare som inte umgås med andra idrottare kommer få gå igenom. Att ibland kommer du få att stå på dig. När kompisarna, du vet, på sommarloven, det var kulturhuset. Jag kan inte, jag har tävling i helgen. Att få kompisar att förstå det kunde vara svårt ibland. Men med tiden så, de fattar. Och som sagt, jag håller på. Mitt mål här i livet har ju varit att bli så bra som möjligt i idrott. Det liksom, eller friidrott, det har varit liksom mitt goal. Och riktiga vänner står vid din sida ändå, vet. Så har jag sett att de riktiga vännerna, de kommer backa dig var den är. Inte bara när du är med på fest. Liksom. Så det är många uppoffringar. 100%. Samtidigt som jag ser det inte som uppoffringar heller, om jag ska vara helt ärlig. För mig, jag kände aldrig att jag hade den här vågskålen. Ska jag gå på fest eller ska jag gå och träna? För mig, det var ganska självklart hela tiden vad jag ville göra. Det är klart, ibland har det också varit segt. Jag ska inte ljuga. Alltså, när man är 16, 17, 18, du vet, det finns helt mycket andra saker man vill göra. Men jag skulle säga 90% av fallen så har det inte varit en question för mig vad jag ska göra. För det värsta jag vet personligen, jag kan tänka mig att det är så för er också, att det värsta som finns, det går på en träning och göra den dåligt och sen känna efter så här att hade jag inte gjort det där så hade det här gått bättre. Hänger ni med? Typ, om jag hade ätit ordentligt igår, då hade jag varit fräsch och kunnat prestera bra idag. Och de där ursäkterna är sånt som jag har jättesvårt för. Som jag alltid har försökt jobba mycket med när jag pratar med andra människor också. Att ta bort ursäkterna. Liksom, var ärlig mot dig själv och skapa liksom, rätt. Det är många gånger man hör folk säga så här, nej, vet, jag måste göra det här och det här. Det är därför det där är dåligt. Det är så här, nej. Jag brukar alltid, när jag pratar med de yngre till exempel om det här med hur du planerar din kalender till exempel. Till exempel som när jag var aktiv, när jag gjorde min kalender, det första jag la in var träningen. Sen la jag in vad jag behövde göra. Medan många, de lägger ihop kalendern och sen försöker de hitta en lucka där de kan träna. Mm. Hänger ni med?
Och det är en sån där grej som jag försökt alltid få folk att förstå. Att där är prioriteringen. Vad prioriterar du mest? Nej, det var idrott. Därför lägger jag idrotten när den passar som bäst. Sen får man placera det andra. Okej, ja, men då kanske jag inte kan gå fika med mina kompisar klockan 2. Men jag kanske kan göra det där. Ja. Så det är en grej jag pratar mycket om. Den här kalendern, träningen ska alltid läggas in först. Sen får man liksom anpassa det andra efter träningen. Nocco är inte bara ett av världens ledande funktionslyxföretag, utan de jobbar även genuint inom industrin och stöttar atleter något enormt. Från topp till tå är företaget verksamt i många atleters vardag och deras produkter har hjälpt optimera prestationer världen över. Nocco supportar mig alltid och är en personlig favoritdryck. En dricka ingår alltid innan en viktig match, en träning eller ett gympass. Nocco har blivit en del av min rutin och hjälper mig att spetsa till min fokus och prestation. Det, alltså vi ja. Håller med helt och hållet. Mm. Vi håller med helt och hållet. Förlåt, vad sa du, Misha? Ja, nej, jag skulle bara säga, sen är det såklart olika. Jag tänker som i lagidrotter så måste man ju anpassa sig mer på ett annat sätt än vad jag har fått göra. Jag har ju kunnat vara väldigt mycket. Jag gör det. Jag kan träna när jag vill träna. Typ, jag gillade att träna förmiddagar, så då var jag alltid där på förmiddagen. Men när till Melvin till exempel basketlag, då blir det så här, typ, okej, när har vi träning? Men sen har ni säkert individuella grejer som du också gör. Ni har lagträning, men du kanske kommer lite innan för du behöver jobba på ditt skott eller du måste rehabba en vad. Precis. Eller någonting. Så att, exakt så, exakt. Vad var det som gjorde att du stack ut? Vad tror du, förutom din... Nu har vi fått reda på din drive och din framförallt din rutin och din disciplin i hur du strukturerar upp allting och prioriterar ditt mål. Men fanns det något mer som gjorde att du lyckades med det du ville göra? Fanns det någon annan faktor? Alltså, jag tror att det är många faktorer. Dels är det tur att jag ens testade på den här idrotten. För jag hade inte varit lika bra i någon annan idrott. Jag hittade liksom rätt för hur jag i mitt psyke funkar. Jag är ingen lagidrottare på det sättet. Jag kan tycka att det är kul, men jag har... Jag har haft svårt för liksom laggrejer när man tävlar. Sen är det alltid bra ledare. Alltid jätteviktigt att ha. Folk som utbildar en längs vägen. Jag kan inte allting, utan det är folk runt omkring. Jag har varit ganska lyhörd, tror jag, skulle jag säga. Jag är väldigt nyfiken av mig på det sättet att typ så här, när jag var aktiv, alltså om det fanns någonting, det senaste som fanns ute, jag hade det hemma. Alltså om det... Vet, när foamrollen kom, tror jag, jag hade 3 stycken olika varianter. Den här massagepistolen kom. Första gången jag såg den var i USA. Första jag gjorde Amazon.com, bam, köpte hem den. Vet. Så att jag är väldigt så här, okay, hur kan jag förbättra min prestation utanför träningen? Och det jag insåg snabbt var återhämtningen. Så att jag är väldigt så här, hur kan jag optimera det jag gör? Så att jag är väldigt nyfiken och lyhörd. Lyssnar mycket på andra. Alltså, typ, jag gillar att lära mig och jag gillar att höra andra på saker. Så till exempel när jag kommer in i landslaget, det finns 2 olika personer. Du har personen som kommer in och tycker att den är störst, bäst och vackrast och ska ta plats. Och sen har du kanske någon som är mer avvaktande. Och jag är nog mer en avvaktande person. Jag kommer in, jag ser, jag analyserar, jag kollar hur alla andra gör. Finns det någonting jag kan lära mig av dem? Och sen så kanske jag pratar med dem, ja, men hur ser du på det, hur tänker du på de sakerna? Så mycket av det jag gör är ju sånt som de äldre har gjort, som jag har lärt mig från dem till exempel. Eller det är en väldigt stor del av det jag gör. Så att hade jag varit typ Melvin, när jag kommer in i laget och så är Jonas där till exempel. Jonas är liksom the guy just nu i Sverige på basket. Jag hade säkert suttit och kollat på honom mycket, ja, men vad har han för rutiner? Vad gör han innan matchen? Har han någon speciell uppvärmning som han gör? Fråga honom, hur gör ni när du spelade i Golden State? Hur såg liksom det ut? Vad hade ni för grejer som ni gjorde? Om du jämför med när du var i Boston eller när du var... Alltså det, så att jag är väldigt nyfiken och frågande av mig. Jag gillar att... Ja. Och sen jag är inte rädd för att testa saker heller. Det är så här... Jag vet att fråga om, vet du, bara innan vi går vidare. Du nämnde till mig att du hade gått och kollat på en match som Jonas bjöd dig till när du var i USA.
Ja, precis. Shout out till Jonas, legend. Nej, men jag bodde shout out till Jonas. Jag bodde 1,5 år i ett ställe som heter Sarasota som ligger strax utanför Tampa. Och så skulle det var när han spelade med Boston. Och vi hade pratat lite innan på Instagram. Så här, då, Jonas är en guldkille, så han är så jävla fin människa. Och sen han skulle de komma och spela i Orlando. Och så han bara, kom och kolla. Liksom, så här, jag fixar plåtar. Så här, de har ju alltid så här, friends and family-sektion. Liksom. Så jag tog en kompis till mig, åkte upp. Efter matchen, han kommer ner, han kommer ut, vi står och snackar. Ja, jag går upp till planen direkt, jag springer lite, känner sig. Jag bara, fan, NBA-plan, du vet. Men, fin kille. Jag var uppe i Boston också och skulle ha sett en hemmamatch när jag skulle tävla. Men i och med att jag hade tävling dagen innan så var jag så typ, fan, det hade varit kul, men jag måste fokusera på det jag ska göra. Men skitfin kille. Han är grym. Får jag bara fråga innan vi går vidare till träning och så vidare. Har du stött på några motgångar under din karriär? Många, många. Jag brukar alltid säga att en idrottskarriär är liksom en berg-och-dalbana. Det går alltid upp och sen så kommer det alltid någonting ner. Sen kanske det går upp lite ner, upp. Vet, alltså det går hela tiden så där vågar. Mm. Och det är liksom, ja, alltså jag har gått sönder. Liksom, vet, så många. När jag berättade där om 2005 när jag slog igenom, jag gick ju sönder året efter till exempel och var borta 1,5 år. Så att från att känt att nu är jag på väg att liksom etablera mig världseliten till att helt gå sönder och börja om från noll, bygga upp sig igen, var nog min absolut tuffaste, om man tänker så. Sen, ja, det har varit mycket skador. Det är väl det som jag brukar se som motgångar. Sen är det tävlingar som har gått dåliga, men ja, vet, sport är inte rättvist. Det är inte rättvist. Man kan vara hur grym som helst. Det spelar ingen roll. Precis som jag tänker på eran Turkiet-match. Alltså jag tyckte den var orättvis. Jag tyckte ni förtjänade den segern. Det var hetsig. Att, det var hetsig. Ja, jag förstår det. Idrott är inte rättvist, tyvärr. Så att det enda jag brukar alltid säga, man lär sig alltid någonting av såna grejer. Man tar med sig, man analyserar vad kan jag göra bättre till nästa gång. Och sen ser man till att försöka göra det. Yes. Så jag tror inte det är någon idrottsperson som inte har liksom gått igenom sådana perioder. Alla går igenom skador. Jag vet, det blir mycket basket, men det, kolla på Durant, här senan går. Kolla på Kyrie. Alltså det, ta en sån som D-Rose som var liksom ett monster. Vet, hur mycket han har fått gå igenom. Han kämpar på. Och det där är så mycket större för mig än att se någon som bara glider igenom lätt allting. Utan de här som verkligen krigar för det de vill, det väcker, eller jag har stor respekt för det. På tal om det, du nämnde överbelastning. Vad var det som liksom, för vi har en stigma, eller vi har en fallacy i idrottsvärlden om att den som tränar mest, tränar hårdast, den som liksom grindar mest kommer bli bäst på det de gör. Ofta så går man sönder på vägen till den narrative liksom. Hände det dig någonting? Att, var det något specifikt där du tränade för mycket, övertränade och inte lät dig återhämta dig? Att du hade liksom prestationsångest och din mental hälsa påverkade dig till att prestera sämre? Jag tror att det som var så speciellt för mig var ju att när jag gjorde 7,94. Det var 2005. Året efter var det EM i Göteborg. Och det var det, på den här tiden friidrotten var hype. Alltså det, vi hade värsta atleterna. De hade plockat hem OS-guld och allt möjligt året innan. Så att man visste att liksom, Ullevi skulle vara slut. Det var slutsåld alla dagar. Liksom. Och då som 19-åring och känna så här att fan, jag behövde göra 7,95 för att kvala till EM. Så jag var 1 centimeter ifrån. Och så det, jag har gjort 7,94, jag skriver mina kontrakt, jag blir professionell. Helt plötsligt har jag mer tid att träna, så jag går inte i skola längre. Och det, jag är 19, jag växer fortfarande. Det, på den tiden jag var ungefär lika lång, men jag var mycket, mycket smalare. Och så ska man börja styrketräna lite. Och det, man gör det lilla extra hela tiden. Det står på schemat att jag ska göra 10 squats. Jag gör 11. Det står att jag ska göra 3 lopp. Jag gör 4. Du lägger till något extra här och där. Och det kan vara bra ibland, men
Det är en balansgång. Alltså, idrott är en sån extrem balansgång på liksom, ramlar över så du kört. Kör du för lite så kommer du att utvecklas. Men jag tror att på den tiden var det mycket. Jag växte mycket. Jag var extremt motiverad. Du vet, så man körde det lilla extra. Och där är det viktigt att ha någon som kan bromsa en också hela tiden. Det är där det är viktigt att ha en ledare som känner en och kan bromsa en när man behöver. Och släppa på när det behövs. Men då var jag ändå, jag skulle säga att det som en grej är att jag gjorde det när jag var 19. Nu för tiden kan jag känna att det där gör man redan när man är 12 år. Eller 13 år gamla. Att man är nästan lite för tidig med elitsatsning. Och det kanske är för att jag är gamla, alltså jag tillhör lite gamla skolan på det sättet. Jag tycker att man ska liksom vänta några år innan man börjar lägga på saker. Dr. Andy Galpin som är ledande forskare inom det här, han forskar på Fullerton University PhD. Han forskar mycket på muskelfibrer och liksom explosiva fibrer och lite nördigt snack där. Men det han menar är att den största anledningen till att kids kanske skadar sig är monotont arbete. Så att man gör samma sak hela tiden från specialisering från tidig ålder. Att de behöver göra olika saker och inte för mycket. Verkligen. Jag tror, och nu är jag väldigt så här generaliserad i hur jag snackar och jag ber om ursäkt om folk tar det fel. Men jag tycker, jag blir lite nostalgisk, men jag tänker så här, du vet, när man var liten, vet, man var alltid ute, man cyklade, man lekte olika lekar. Vet, vi spelade fotboll, man spelade basket, vi sprang hit, vi sprang trapporna, bla bla bla. Nu för tiden kan jag känna mer att det är så här typ att okej, min son spelar fotboll 2 dagar, 3 dagar i veckan. Men det är det han gör. När han inte gör det, då kanske det är tv-spel. Jag kör honom till träningen, han spelar, han kommer hem igen. Den här spontanidrotten, det där spontana känner jag saknas lite mer än vad det gjorde förut. Man är mycket mer hemma på ett annat sätt. Eller att typ jag kunde inte det, men jag vet många andra som körde kanske 2-3 sporter i veckan. Att någon spelade fotboll och tennis och basket och var ute på gården. Så att jag förstår, jag håller verkligen med i att vi specialiserar oss för fort. Alltså dels inte bara sport utan kanske så att typ, amen, när du är 10 då vet du att du ska vara målvakt eller du ska vara högerback. Så här, testa alla positioner. Så att, ja, jag håller med dig, jag förstår. Melle, kan du berätta om när Melle, kan du berätta om när, för du hade lite problem, skador och sånt där. Jag kommer ihåg, det var redan tidigt, redan i Sigtuna basket när du var liten, men det var någonting som du drog med dig till Solna, och sen så på somrarna när du egentligen ville bli bättre så störde det dig och det förhindrade dig till och med från att vara med under ett landslagsbreak, för att vi behövde ta hand om din skada sig till att du kunde prestera. Ja, verkligen. Nej, men det var bara från att jag hade tränat så hårt under hela säsongen och inte insåg att jag behövde vila på somrarna. Jag tog inte hand om kroppen så bra under säsongen för jag var ung. Jag var 15, 14, 16 år. Och sen på somrarna så gick jag på antiinflammatoriska för att kunna spela basket. Och så ska det inte vara. Så man måste vara smart hur man tränar och hur man planerar allting. Men när man är ung så är det svårt. Så ja. Verkligen. Och jag tror att det, jag tror det man glömmer är ju liksom att återhämtningen är ju en del av träningen. Precis. Lägger du in återhämtning som en träningsdel, då är det lättare att återhämta sig. Och jag tror det är det många glömmer. Man tränar och sen så springer man och gör 55 andra saker. Och glömmer bort att säga, jag kanske behöver låta kroppen vara lite också. Så absolut. Men det är också intressant för att man tänker inte på det. Och då liksom, när man har en skada som, och när jag fick höra det där från Melle att ja, men han hade gått på naproxen, det är ganska starka antiinflammatoriska. Du har säkert, alla vi som har sysslat med idrott har säkert provat någon. Alltså det är starka, jag kan inte ta dem för att de bränner min mage. Och när jag fick höra att han var tvungen att ta naproxen för att spela, då gick jag i taket. Jag bara, vad håller du på med? Alltså du har 20 år till du ska spela basket minst. Alltså det går inte. Så där reagerade jag ganska tidigt. Och vi försökte ta ett steg tillbaka. Men sen som du säger, Micho, att när själva träningen sker, det är då signalering för anpassning. Vi lägger på en belastning och så
Till nästa gång ska vi kunna klara den belastningen. Men för att vi ska bli starkare så måste vi återhämta oss från den där belastningen som vi har precis fått. Precis. Om vi inte gör det, då så hamrar vi bara på liksom, vi hamrar bara på och låter inte kroppen bygga upp sig och bli starkare. Och det blir inte så mycket, utan man fastnar ganska mycket om man kör för hårt. Verkligen. Men det blev en ganska stor grej för Melle till exempel, att folk började snacka om rubriker, att han liksom, varför han avstår, varför spelar han inte och så vidare, och han disrespect landslaget eller vad det kan vara. Men varför, ja. Alltså, varför meningen att köra basket och ta sönder sig nu om jag inte kan prestera sen när det faktiskt gäller hela min karriär? Jag, så som du säger, du försörjde dig själv i 10 år. Och hur många liksom, opportunities kan man inte skapa därifrån? Men om man ska ta sönder sig själv i tidiga år, så har man inga knän när man är 24-25, när man ska nå sin prime. Men folk som inte spelar sporten heller, de förstår inte såna här grejer. De kommer aldrig förstå det heller, tror jag. Så, ja. Jag tror man ska inte lägga så mycket energi vid det heller, vad andra tycker och tänker. Sen är vi alla människor. Man vill vara omtyckt, så är det ju. Men det finns en anledning varför du är på planen och har svenska landslagströjan på dig, inte dem. Det ska man komma ihåg. Ja, det är tufft sånt där. Alltså just det där med skador och... Jag vet själv, alltså jag har ju liksom också fått... Jag har ju gått på liksom Arcoxia och Voltaren och sånt där liksom perioder också, när man vet att det är knas. Mm. Men det jag tänkte komma till var att jag älskar ju långsiktighet. Alltså långsiktigt är liksom mitt... Alltså jag älskar långsiktighet. Du vet, jag är ett stort fan av Nipsey Hussle. Du vet, just hans, the marathon continues. Du vet, det här är ett maraton, det är inte en sprint. Det är verkligen så det är. Att vi måste, när du är 15-16, där är bara, liksom, där ska du bara bygga en liten bas. Sen när du är 18 och fram till 20-25, där liksom, det är där du ska börja liksom, verkligen hitta det. Och sen efter 25, boom, det är då du är liksom prime. Mm. Det är så man måste tänka. Bygga upp det. Lägga det i olika sektioner hela vägen. Vet. Vi har för bråttom. Vi glömmer den här basen att bygga, utan vi tänker att vi ska direkt vara klara. Möt Flowlife, det svenska företaget som specialiserar sig på träning och återhämtning. Jag jobbar för Flowlife och jag kan ifrån personlig erfarenhet berätta att det här företaget jobbar med enorm passion för att förbättra träning och återhämtning för alla, inklusive oss atleter. Flowlife har hjälpt mig otroligt mycket under min resa. Alla verktyg från flowtanks till massagepistoler hjälper mig, men även andra atleter, med prestation och återhämtning. Speciellt efter ett intensivt pass. Det här, nu kommer vi in på det roliga. För att du, Micho, du har gjort någonting som är som är verkligen enastående. Och det ska vara ett praktexempel, kallar man det, va? Okay. Liksom textbook på hur man ska göra saker som atlet för att liksom använda sina möjligheter och sin shine och sen så klättra vidare till utanför sporten. För vi har, alltså man brukar säga idrott, att vara en idrottare är en opportunity. Det är inte ett fast jobb, för att skadar du det du inte kan göra det längre, då måste du gå vidare. Mm. Och du har haft flera saker, modeling contracts. Du har varit med i flera olika program. Kan vi kolla lite grann på Jordan Brand, saker du har gjort? Jordan Brand! Alltså, men du fick en egen sko av Tinker Hatfield. Vad sa du så? Ja, yep. Ja, alltså, yep. Kan vi gå in på de grejerna och absolut, börja från början? Absolut. Vad ska man säga? Alltså, jag har tur. Det ska man inte sticka under stol med. Men jag tror ju mycket på att skapa mina egna möjligheter. Jag kan inte sitta och vänta på att någon ska komma och ge mig dem. Och det bästa sättet att skapa de sakerna är ju att ta tag i det. Där tror jag många, alltså du vet, när jag la mig idrott, det första folk sa till mig, eller det man har hört hela sin karriär med, det kommer du säkert, det har du säkert också hört, att ja, men idrottare är eftertraktade på arbetsmarknaden. För att de har liksom en disciplin och en målmedvetenhet som liksom, är man varit med i landslaget, så betyder det att du är målmedveten. Det stämmer. Men det är inte så att någon kommer ringa dig och säga så här, hej, vill du ha ett jobb? Utan då måste du jaga själv. Och det är den mentaliteten jag alltid haft, att det jag vill ha, det söker jag upp. Sen så är jag liksom bara välsignad med att ha liksom bra människor runt mig.
Och jag vårdar mina kontakter. Och jag försöker skapa nya kontakter. Men det ska vara på ett genuint sätt för att jag tycker om människan och att vi, alltså att vi kan. Ja, men man ska känna en. Det ska vara bra vibes. Jag kan inte ens hitta orden på det. Men typ som Arti, vi träffades väl typ när vi spelade någon basketturnering för jättelänge sedan i Calrose butik, tror jag, första gången. 2K16 tror jag det var. Ja, precis. Ja, det är 2016, så du säger det är jättelänge sedan. Men ändå så har vi liksom hörts fram och tillbaka ibland om några saker, och det är liksom mer konstigheter. Det är där jag alltid tänker att jag bemöter människor som jag själv vill bli bemöten. Och jag alltid när jag träffar människor så är det alltid för att, som jag sa innan, jag är en nyfiken människa. Jag tycker det är kul att höra vad andra människor gör, vad de håller på med. Och sen så, när det kommer till så här, ja, försöka vara sig själv skulle jag säga, är det absolut viktigaste i allting. Jag försöker alltid vara mig själv när jag gör saker. Jag vill inte vara någon annan. Om du träffade mig, när du och jag träffades 2016 och du träffar mig idag, så är jag fortfarande samma människa. Träffar du mig om 10 år så kommer jag vara samma människa. Ja, vet jag, ingen, det är ungefär som, vet jag, är ingen Instagram-människa. Jag syns inte där så mycket och jag gör inte så där, utan jag är mycket mer för människor. Skapa relationer än att ha massa följare och vet, ytterligare, ja, men ytterligare så här, vänskaper. Jag vill lära känna människorna där bakom. Och jag är inte rädd att fråga heller faktiskt, ska jag veta. Jag har inget problem att fråga om det är någonting. Det låter väldigt nyttigt, och på det sättet håller man sig balanserad och grounded typ genom allt. Mm. För att, om vi går in på specifika kontrakt, du sa Puma. Vad händer där? Berätta, hur händer de här grejerna? Hur händer Jordan deal? Ja, okej. Okay. Puma hade jag ju 2005 till 2012 hade jag Puma. Så jag hade en lång, och det var där jag faktiskt lärde mig väldigt mycket om det här med relationer. Och det är också en sån här grej. Jag försöker alltid lära mig av saker. Så att jag hade Puma från 2005 till 2012. Det är ganska många år liksom där jag har jobbat med dem. Men jag kände aldrig att jag hade en relation till de som jobbade på Puma. På den tiden hade jag en agent som hade väldigt mycket den kontakten. Så att jag fick det jag ville ha och jag fick den hjälpen, men jag hade liksom ingen personlig connection där. Jag hade ingen riktig, jag kunde ringa om det var någonting. Och sen efter OS där i 2012 i London så var det liksom så här, jag var 4 på OS. Nu går jag efter liksom mitt drömkontrakt. Och det var ju Nike. Så att jag switchar upp, jag går över till Nike. Och i den vevan så byter jag även agent. Men det jag kände från första början med min agent var så där att det är jättebra att du är med, men jag vill känna dem jag jobbar med. Alltså, jag vill känna att jag har en kontakt med dem jag jobbar med. Så jag jobbade med Nike från 2012 till 2019. Liksom, tajt relation. Jag brukade åka upp till Solna till deras kontor och fika. Jag har varit borta i Oregon på deras headquarter. Liksom, blivit runt där. Liksom, för att jag skapar en kontakt. Jag får en kontakt med människorna och jag pratar med dem och jag lär känna dem. Jag kunde ringa han som var ansvarig för Europa. Fråga, men hur är det? Är det bra med familjen? Om han var i Stockholm, låt oss käka. Alltså du vet. Skapa kontakter är skitviktigt, kan jag säga det. Och vara genuin. Alltså du ska vara på riktigt. Det ska inte vara för att du ska utnyttja någon. Utan har du partners som du jobbar med, jobba med dina partners. Var inte bara den som ska få kläder och skor och dricka och sen så är det bra. Utan nej, jobba med dem på riktigt. Det kommer de alltid uppskatta också. För de ser igenom det där. Så att med just Tinkerball, det var ett inomhus-VM. Han som var ansvarig för mig, han visste att jag gillade Jordans skor. Jag hade alltid, när jag åkte till mästerskap och sånt där, jag hade alltid Jordans på mig. Jag hade Jordans på mig alltid. Och så en dag, jag tog ett brons på det VM:et. Och sen när vi ska flyga hem så sitter jag i loungen med min agent. Och han Nike-reppen. Och så har jag ett par Jordan på mig. Jag har 11:orna på mig. Ett par Concords. Och sen kommer han som är liksom ansvarig för Nike USA liksom fram. Och han har snackat med och träffat Eugene innan. Så att vi har liksom, ja, vi känner varandra. Så han kommer fram. Han, Michelle, kan du följa med? Jag vill att du ska träffa en person här borta.
Okej, du vet, jag har precis tagit medalj, så jag tänker det är någon person jag bara ska träffa. Så jag går bort, ser killen, han sitter där med sin, du vet, sån här notepad eller vad det är, och kollar lite. Sen han bara, Michelle, I would like to introduce you to Tinker Hatfield. Ja. Det dör här och där, du vet. Han bara, this is a guy who designed. Jag bara, yes, yes, trust me, I know who it is. Du vet, och började babbla på som en nörd. Men så här skittrevlig kille, du vet, fan, grattis, jag såg det, vad kul, bla bla bla. Så vi sitter och pratar 5-10 minuter. Han frågar mig lite liksom vad jag gillar. Jag berättar att i och med att jag är på riktigt intresserad så vet jag saker om honom. Så det, till exempel, jag vet att det var han som var med och gjorde den dojan som de började pusha nu, när Presto till exempel. Så jag bara, jag läste om Presto, att du fick så här från våt direkt, att du fick inspiration därifrån. Och han bara, kul att du har koll liksom. Sen vi pratade lite, jättekul, vi tog en bild. Sen var det liksom såhär, men jag ska gå och sätta mig med min agent, så där. Jättekul att träffas, jag hoppas att vi ses någon gång i framtiden. Men det är liksom Tinker Hatfield, så att det är såhär, det kommer inte hända, men bara det att jag fick en bild med han för mig var kul. Sen går jag och sätter mig där borta med min agent. Jag sitter som en baby, eller så här, du vet, som ett barn på julafton, du vet, så här, skitglad. Så de bara, jag träffade han som har designat typ alla mina drömskor. Och så kommer Tinker förbi. Han bara, Michelle, jag har en present till dig. Sen ger han mig en lapp. Frugan har tagit ner den, tror jag. Han ger mig en lapp där han liksom har tagit en så här vanlig torkpapper som han har på toaletten. Så han liksom gjort sin autograf och så har han skrivit så här, du vet, alltså han ritat ett Jordan sko så här till Michelle från Tinker, Long Jump Jordan typ så här. Bara det var skitcoolt, så här, fan vad kul. Sen hände ingen han idé. Skrev han Long Jump Jordan? Fan, jag trodde frugan hemma, annars hade jag kunnat plocka fram den. Jag vet inte vart min fru har lagt den bara. Ja, jag får lägga, det finns på Instagram. Jag ska kolla om jag kan hitta den, så kan jag lägga upp den. Vi kan sen klippa in den. Vi kan klippa in den. Jag skickar in den. Men sen var det ingen mer med det. Det var bara så här, nice, fan vad kul att man fick en bild så här, vet. Sen hände det ingenting på ett år. Alltså det var ingenting mer med det, utan det där var bara en grej, skitkul, släppte det. Och sen ett år senare så skulle Erik och Peter som driver Sneakers and Stuff, som jag också känner väldigt bra. Jag praoade hos dem när jag gick i gymnasiet i trean 2005. Så var jag där i typ ett halvår på praktik från gymnasiet. Så skulle de upp dit, och Peter hade ju sett den där bilden innan, så han tyckte det var skitfett. Och de skulle upp till Eugene för att träffa liksom Nike på någon grej. Och då hade han visat den här bilden till Tinker, så här, typ, här är en bild som du gjorde till min kompis Michelle. Så här, och det hade väckt någon idé i Tinkers huvud. Så han bara, just det. Sen så, någon vecka senare så typ, jag pratade med Peter. Han bara, jag träffade Tinker där uppe och bla bla bla, fan vad kul. Så fick jag ett mejl helt plötsligt så här, från ingenstans, från någon så här Nike exec som bara så här, typ, hej Michelle, vi skulle vilja ha din storlek. Tinker har fått en idé och han skulle vilja göra den med dig. Och det var så skitcoolt liksom. Jag vet inte vad han ska göra. Och sen var det liksom en process. Det tog nog nästan ett år, tror jag nästan tog. Så jag hade typ släppt idén igen. Och sen så fick jag ett mejl från Tinker och sen hans brorsa Toby Hatfield, som också är så här skodesigner, som har gjort typ, om ni vet Michael Johnson, vem det är, de här guldskorna som han sprang i back in the days. Liksom. Så att, båda två är så här skodesigners. Så då hade de liksom gjort. Jag fick mejl från dem. Sen så kom det bara liksom ett paket så här, till Nike kontor i Sverige. Så de ringde mig, bara, kan du komma upp till kontoret? Jag åker upp till kontoret för att kolla vad det är. På mig den dagen, alltså det här är helt stört. Men den dagen hade jag på mig ett par 12er, taxis hade jag. Som svartvita Jordan 12. Sen när jag öppnar kartongen så är det de har gjort den löjningsdojan. Exakt den löjningsdojan som jag har på fötterna. Vad sjukt. Va? That's crazy. Och jag hade inte, that's jag bara crazy. Ja. Och det, för jag var så här, bara, för det var ju så här, när de sa att han skulle göra den, så var jag bara så här, hoppas jag gör en retromodell. Hoppas jag inte gör så här någon ny. Det hade varit fett nice det också, men det var ändå så här retro man ville ha.
Och just den dagen hade jag just på mig mina taxis och jag öppnade kartongen och det är ett par taxis. Så att det var så här... That's crazy! Ja, det är galet. Vad hände sen? Liksom, du inkade en Jordan brand deal då eller via Nike? Nej, tyvärr blev det aldrig så. Utan jag fick de här skorna. Vi gjorde en plåtning i dem. Jag tävlade i dem en gång. Sen var det liksom vissa saker som behövdes. Den skulle justeras efter mig lite mera. Så att då tog de tillbaka den. Jag fick en ny doja som är deadstock. Och sen rann det ut i sanden. Sen var det liksom aldrig riktigt något mer. Utan jag fick den där dojan. Så att jag har ett par nu här hemma som är liksom oanvända. Och det som är det sjukaste med det här är att jag vet att den här skon har gjorts i två par. Jag har ett par. Michael Jordan har andra paret. Oh my goodness! Oh my. Du bara droppar. Alltså, det här är någonting vi ballers drömmer om från barnsben. Oh, wow. Förstår du? Alltså, vi tycker så här att det finns inte en chans att någon från Sverige kommer få en Jordan deal eller någon designad sko. Eller... Ja, nej. Det är, som sagt, hade jag inte haft så bra relation till Nike så hade jag aldrig ens fått den chansen. Utan jag var på rätt plats. Och SNS. Och SNS också, precis. Så du ser, det är bara via relationer att jag liksom genuint är bra med just de människorna. Nej, så att just det där med Jordan var för de berättade det att han brukar åka upp ibland och kolla vad de gör för någonting. Då höll de precis på med den där dojan. Han frågade typ, vad är det här för någonting? Så han bara, det är en svensk kille, han bla bla bla, vi ska göra det här till honom. Så hade han bara, fan vad coolt, han bara, gör ett par till mig också. Så bara på den vägen är det liksom. That's crazy. Alltså, jag kan inte tänka mig. Alltså. Men vad tror du om du hade fått en Jordan sko designad efter dig? Bro, jag kan inte ens... Alltså, jag kan inte så tänka. Det är helt sjukt. Alltså, jag vet inte. Jag förstår. Det är, alltså, i och med att ni är basketkillar så fattar jag också att det är liksom... Det är alltså så här, jag är en sneakerkille, jag älskar sneakers. Men jag är inte basketspelare, hänger ni med? Jag har alltid gillat dojer. Alltså, det har inte bara varit Jordans, utan jag har liksom egentligen mer Nike-skor som har varit min grej. Men jag har liksom, jag skulle säga så här att jag har en stabil kollektion när det gäller Jordans också. Det är inte många som kan jiddra med det. Det finns några stycken så här, hardcore, men det är inte många som kan jiddra med det när det kommer till liksom classics. Men att liksom få en sko av honom var bara så här, du vet. Ja. Det var så, och det andra paret, Long Jump Jordan, det är i hans garderob. Det är i his earnest. Exakt. Alltså, det där är... Ja. Men som sagt, relationen. Alltså, det är allt det har handlat om. Liksom, att ja, vara på rätt plats vid rätt tillfälle. Och sen känna att man har bra människor runt omkring sig att bygga. Vet, när jag går in i någonting idag så är det liksom... Jag har alltid tre så här saker. Om jag ska ett samarbete eller någonting så finns det alltid tre så här pelare som jag alltid kollar på. Första är hjärta. Det andra är glädje. Och den tredje är pengar. Om jag hänger med när jag ska göra någonting. Och det är för mig oftast... Jag kan göra vissa saker för en grej, som hjärtat kan jag göra. Men oftast vill jag gärna ha med två av dem i det jag gör. Så att... jag var ambassadör förut för en organisation som hette En frisk generation. Där det egentligen handlar om att få barn i rörelse. Eller familjer ska jag säga. Det är även föräldrarna ska vara med i rörelse. Och det är sådana grejer man gör liksom, pro bono för att det är en bra cause. Sen finns det grejer som om jag ska ett modelljobb så finns det... Jag gör ju modelljobb som gratis också. Alltså typ, jag är med och jobbar i Diamond till exempel, klädmärke med några vänner. Det är ju liksom pro bono för att jag tror på det. Men det gör jag för hjärtat. Men sen en H&M-grej är roligt, men det är även för att man, det finns pengar att hämta. Förstår. Ja, men vi hoppar fram lite. Ja, my bad. Sorry. Kör, chefen. Okej, nej, jag tänkte bara, vi hoppar fram lite. Och år 2020 så vann du Mästarnas mästare. Hur var den? Vilket är helt sjukt.
Men hur var den hur var den upplevelsen och hur kom du in på programmet liksom? Alltså jag tror att jag kom in i programmet var nog egentligen mycket en slump, och att jag tror att det, även som aktiv, jag har alltid haft det. Det låter sjukt att säga om sig själv, men typ, jag är en ganska ödmjuk person. Jag är ganska snäll, jag är ganska trevlig. Så folk som har varit runt mig vet att jag är ganska lätt att ha att göra med. Och när, när jag kom ut med att jag skulle lägga av, så då ringde mig dagen efter och frågade så här, vill du vara med? Så att det var egentligen bara så. Sen när jag gick in i det programmet, det är så här, jag är ju även strategisk på det sättet att jag tänker på saker, hur man ska placera det. Så att för mig var det så här, när vi pratade om Mästarnas mästare, så var det så här, typ, det är skitkul att göra, det är skitkul att vara med, men det är en bra exponering för att kunna ta ett kliv till nästa andra saker. Sen att jag vann är ju såklart en stor bonus, men bara det att jag var med visste jag att okej, är jag med i det här programmet som ses av 2 miljoner människor i Sverige varje söndag, så betyder det att mitt varumärke, eller liksom, jag blir mer synlig, vilket gör att då kanske man är top of mind när det kommer till andra saker. Som att jag brukar, nu mycket av min juice jag ska ge undan här till alla, men min strategi är alltid så här, att försöka alltid synas på något ställe en gång i månaden, och gärna olika ställen. Det ska inte bara vara, det som innan var det bara Sportbladet, Sportexpressen, Sporten. Jag vill ju ta ett kliv ut från den världen för att visa upp mera. Det är lätt att man fastnar i en idrottsbubbla. Jag som människa vill ju utvecklas, som jag sagt innan, jag är nyfiken, jag vill lära mig nya saker. Samtidigt är ju sporten min grund, ju den som har tagit mig till den här platsen. Så att Mästarnas mästare var jättebra ur den synpunkten att jag fick visa upp mig själv. Jag fick visa andra sidor än mig själv. För exempel, oftast när folk har sett mig så har det varit i idrottssammanhang. Eller, alltså du vet, det har varit när jag ska prata om inför ett mästerskap, eller så är det typ i mixzone. Annars har man liksom inte pratat med mig, så man vet inte vem jag är. Förutom om jag är glad för att det går bra eller jag är ledsen för att det går dåligt. Och det här var ett sånt här program där jag fick chansen att visa så här, typ, ah, men det här är jag, det här är min story. Ja. Och efter det var det så här, typ, okej, nu har jag gjort det här. Och det är ju så här, efter det programmet så var det många som hörde av sig som inte ens visste vem jag var. För att de inte kan friidrott och bara så, ah, fan, vi har det här jobbet på gång. Jag såg det på tv igår och jag började tänka på dig. Eller så här, jag började tänka på dig efter några dagar. Så top of mind är jätteviktigt. Din favoritatlets favoritbarber, Ed Klipp. Om du vill ha Sveriges farligaste fade, ta dig till Ed Klipp. Att svänga förbi där under avsikten flera gånger medan jag är hemma är ett måste för mig. Du kommer gå ifrån barbershopen med mer än bara en dunder frisyr, men även många visdomar klokare. Boka en tid på hans bio via Instagram nu. Hur gör man som idrottare för att ta sig ur den där? För att det värsta, jag ska inte säga det värsta, men en av de värre grejerna jag vet är att när folk försöker boxa in en i en förutfattad mening eller kategorisering. Så här, du är typ, jag är baskettränare eller jag är det här eller det här. Nej, jag kan göra a whole lot of stuff. Du vet själv, jag har skrivit mycket, jag har varit involverad på andra företag inom marknadsföring, jag har jobbat inom banking. Nu är det inte det jag ville göra, men jag utforskar de möjligheterna. Och att vara mer än en idrottare. Hur tar man sig ur den där bubblan? Nu har du förklarat lite grann, okej. Okay. Men vad är dina liksom bästa tips för att göra det? Alltså jag tror att det så måste man ibland bara våga. Man måste våga egentligen det viktigaste. För det är tryggt. Alltså det är jag som friidrottare. Ska jag förklara det här då? Alltså när jag slutade med idrotten, alltså när jag slutade med friidrott, så var det jättetungt för mig. För jag hade ju byggt upp mycket av min identitet som friidrottaren. Mycket av mig låg ju, alltså jag hade, det är liksom så, det gör jag ju nu. Jag tar ju liksom fortfarande liksom hjälp på det sättet. Alltså att jag går och pratar med någon för att jag har känt att jag har värderat mig själv så mycket som idrottare. När man tar bort den, det är då de riktiga frågorna kommer. För nu
mycket av min självkänsla, självförtroende har ju legat i att jag har varit bra på någonting. Och då när man tar bort det har ju varit extremt jobbigt och svårt. Men där har jag liksom bestämt mig för att jag ska våga utmana mig själv för att se vad kan jag göra mera. För som idrottare är man ju väldigt inrutad i sitt liv, vad man gör. Och att våga gå utanför den bubblan är extremt viktigt som människa för att utvecklas. Det kommer aldrig utvecklas om du sitter kvar där. Du måste ut på något sätt. Och det är läskigt. Och det är svårt. Och jag skulle säga att man måste våga göra det. Alltså, vissa är duktiga på att studera under tiden man är aktiv, vissa inte det. Jag var inte bra, utan jag var verkligen så 100% committed. Men än en gång där, idag jobbar jag som PR-konsult bland annat. Det är bara på grund av att jag hade en kompis som kände så här, fan, du skulle passa i den här branschen, jag känner några människor, träffa dem och se vad som händer. Det är på den vägen liksom. Det makes sense. För du har, när man tänker efter, det är så som du har beskrivit hela din resa. Det har varit mycket att knyta kontakter längs vägen. Det är det man gör inom PR och marknadsföring, i min uppfattning i alla fall. Att det är hur bra du känner någon, hur du... Interpersonal skills. Mm. Ja, nej, så att... jag vet inte, jag kommer inte ens vad frågan var. Det blev luddigt. Nej, jag tänkte om det var några, nej, det var några konkreta tips. Några konkreta tips för att ta sig ur den här kategoriseringen som inte någon människa ska hamna i. Man ska inte bli kategoriserad för något, utan man är, man är dynamisk. Mm. Jag tror dels måste man ju själv se det hos sig själv, att man är andra. För det är lätt att man ser sig själv som just det. Jag är Basket Melvin, eller jag är Fridros Michel, eller jag är Coach Artin. Alltså det är att man någonstans så har vi alla, kategoriserar vi oss också själva lite grann. Men det gäller att våga testa och se vilka andra strängar man har på den här gitarren. Och det enda sättet att göra det är genom att gå ut och våga göra saker. Det är jätteviktigt att våga, tror jag är det absolut viktigaste. Och sen som sagt, våga fråga om hjälp. Våga fråga om hjälp eller fråga om saker. Alltså om du till exempel nu skulle vara jätteintresserad av producera musik. Ja, men känner du någon som producerar musik? Ja, men ta ett snack med honom och kolla hur funkar branschen, bla bla bla. Det kanske inte blir så att du känner att musikproducent är det du vill göra, men det ni snackar om kanske gör att du väcker sig fram. Kanske engineer eller kanske manager. Alltså, du vet, att man måste liksom bara vara helt öppen för allt som kommer in. Jag har aldrig drömt om att jag ska bli så PR-konsult. Jag visste inte ens att ett sånt jobb fanns för några år sedan. Det var bara en slump. Och sen så var det bara så att det passade min personlighet ganska bra. Och hur jag själv operate funkar väldigt bra som PR-konsult. Melle, har du stött på, för att nu är det aktuellt med hela den här portalkategoriseringen. Melle, har du känt någonsin att du har fått en köra på en dribble tanke mot det, såhär, vad vill du spelar basket, såhär, eller håll dig till basket? Faktiskt inte, jag har inte känt av någonting sånt faktiskt. Och om jag tycker någonting så kommer jag liksom säga det. Så jag försöker inte tänka att jag bara är en basketspelare eller något sånt där. Så jag bara gör vad jag vill och liksom säger det jag tycker. Så jag har inte känt av någonting faktiskt. Jag kan säga personligen att jag är liksom... Du känner Sidi, Misho. Du har träffat Sidi och gjort något jobb med Levi's med honom, eller hur? Ja, stämmer. Och det som via Levi's och Kings, alltså det som hände mig till exempel är att i och med att jag har gjort många grejer och jobbat med att knyta ihop folk och lite management-grejer. Nu sysslar jag med det på idrottsfronten också. Mm. Men då hjälpte jag Sidi ett tag. Men Sidi visste vad jag ville göra från första början. Alltså, men det betyder inte att de skillsen som jag lärde mig under den resan, jag hade dem kanske från början, men jag fick etablera dem mer och sen så lära mig ta vara på dem och tillämpa dem mer i min egen industri som jag vill jobba i. Så att jag tror inte mycket på att man ska ångra saker. Att sitta och ångra saker, jag borde gjort det här istället. Utan man kan ta med sig saker från varenda bransch. Vi är stora träd, enligt mig är vi stora träd.
Vi är de vi är, men vi får nya grenar. Vi utvecklas, vi får nya blommor, nya frukter att dela med oss av. Så att det känns som lite grann så att vi har så mycket possibilities. Och om vi inte vattnar våra träd, eller om inte vi låter dem blomma ut, om vi stänger in trädet i en box, i ett växthus, då kommer inte dina grenar blomma utanför den här boxen själv, så som du är inne på. Alltså, lite filosofiskt, metaforiskt sådär. Men... Ja, men du har ju helt rätt i det du säger. Och jag tänker på som Melvin sa, att han är ju inte bara basketspelare. Han är ju en kanske bror eller syster. Han är en son. Du vet, alltså, man är så mycket mera. Och jag menar, alla har vi andra intressen utanför sporten också. Det är musik, det är film och du vet, alltså... Mm. Jag tror bara att när man har hållit på med idrott, efter det så måste man bara låta fantasin flöda. För det är det som händer, att man har stängt inne så mycket andra så här saker som man inte har kunnat göra på grund av idrotten. Och man blir lite låst nästan, vet, alltså mentalt, för man har fokuserat så länge på samma grej. Man måste hitta den där nyckeln och låsa upp så att okej, nu finns det ganska mycket. Jag har alltid sagt att när man håller på med idrott, man har blindfold som hästarna. Man ser bara rakt fram. Man har ju sitt mål och det är det man jobbar mot. Men när du lägger av, då måste du ta bort dem där och se vad finns här ute liksom i periferin. Finns det något annat spännande där borta som jag kan attackera istället? Mm. Berätta nu. Vi kommer till den mest juicy delen av hela... Eller du kanske vill ställa frågan. Nej, kör du. Okej, jag kör. Ja. Let's dance! Ja. Let's dance! Alltså, det där är supermaxat. Berätta, hur fick du förfrågan? Vad fick du att vilja ta beslutet? Alltså, jag tror, det precis som jag sagt innan, att mästarnas mästare var liksom första trappsteget. Liksom, nu är det idrott, men nu kan jag visa upp mig till en lite nyare publik. Jag har gjort lite grejer i modellgrejerna. Jag har varit lite i andra liksom, branscher och synts. Och ja, sen kom den här frågan från ingenstans liksom i förra året. Och först det är ju som alla andra är så här, dansa. Men utmaningen. Det är det jag säger, jag vill växa som människa. Liksom, jag kan växa som människa, jag lär mig någonting nytt. Alltså, jag är ingen performer på det sättet att jag blir... Jag är inte van att stå på en scen på det sättet. Jag är på en idrottsbana, men då fokuserar jag på vad jag ska göra. Jag har task. Nu är det så här, nu ska det vara let i kameran och det ska vara liksom allt det andra. Men precis som jag sa innan också, det här är ett sätt för mig att synas i ett annat forum. Att andra människor som inte bryr sig om sport får se vem jag är. För att kunna växa ännu mera, kunna växa varumärket ännu mera. Det är långsiktigt, det har jag tänkt. Liksom. Jag tar en sak i taget. Vet. Det här är ett steg. Liksom. Det här är ett steg på vägen. I slutet av dagen, jag hoppas jag ska kunna ha ett eget tv-program. Som jag vet att nu jag har mitt tv-program varje år, en månad, bam, jag spelar in det här. Bara växa. Men om det kommer i år eller om det kommer om 5 år, får vi se. Men det är ett bra steg på vägen. Och jag menar, det låter väldigt hälsosamt. Väldigt. Sustainability. Ja, men jag tror det är så man måste göra det. Man kan inte få allt på en gång. Vet. Du kan inte äta av kakan och ha den, utan du måste liksom ta en tårtbit åt gången. Och som sagt, det är trappsteg. Idrotten, nu försöker jag visa lite mer om vem jag är utanför. För de flesta som ser det här programmet, de kanske inte ens vet vem jag är. Alltså, eller idrottar Michelle, de kommer få se en annan sida av mig när jag inte har friidrottstights och hoppar i en sandgrop. Som jag tror man ska bygga vidare. Och sen så får man se vad nästa grej efter det här blir, men vet, en sak i taget. Vi ser fram emot den resan, Misha. Ja, det kommer bli jättekul att få följa dig. Nej, men på riktigt, det har varit en ära att ha med dig här på podcasten. Verkligen. Du droppar gems höger vänster och jag såg väldigt mycket fram emot det här. Det här var det första avsnittet av vår podcast, Magna Podcast. Och det har varit en ära att ha med dig här. Jag tror Melle har några snabba frågor till dig innan vi avslutar. Absolut. Yes. Bara några snabba frågor. Första är, vem är din förebild? Min förebild. Alltså jag skulle säga det finns lite olika svar på den. Ett, min mamma. Okay. Jag uppväxt med henne och min brorsa, så att hon har liksom varit den som alltid har supportat mig, krigat
liksom, hjärnet för att jag ska få göra det jag vill. Den andra för mig när jag växte upp var Henke Larsson. Okay. Och mycket av det är ju för att Henke var den första svenska killen som jag såg, som jag kunde se mig själv i. Han var den första som, innan det hade jag bara sett, jag hade sett Fresh Prince, jag hade sett amerikaner eller afrikaner i Afrika. Jag hade inte sett svenskar som såg ut som mig. Mm. Så att Henke betydde väldigt mycket för mig när han kom fram. Okej, okay. Nice. Fråga nummer två. Vilken sport hade du hållit på med om det inte var friidrott? Alltså jag vill säga basket, för jag gillar basket. Men jag kan inte spela det. Det är det som jag vill. Men då, jag hade varit korpen nu. Korpen basket hade jag inte spelat. Okej. Vi får köra lite i sommar bara. Nice. Ja, lätt. Jag har ju min lillebrorsa spelade mycket basket och mycket sim. De gick också i frysen. Okej. Men jag, nej. Jag är lätt. Jag spelar gärna basket. Det är mer, när du är hemma i Sverige, det är lätt. Väldigt gärna. Okay. Nästa fråga. Tre låtar du lyssnade på en tävlingsdag. Game day. Tre låtar. Mm. Uff, jag har så här spellistor. Jag lyssnar mycket på svenskt. För på något sätt så kommer jag in i rätt mode när jag förstår vad de säger. Mm. Så det beror lite på vad som var populärt just då. Men mycket, mycket svenskt är det faktiskt. Sen när jag bodde i USA blev det mycket Future. Det är mycket Future. Det är beats. Då är det bara beats. Migos och Future var det mycket beats. Men annars mycket svenskt. I alla fall förut. Nu blandar jag väldigt mycket. Okej. Okay. Och sista frågan. En person du tycker borde gästa våran podd? En person ni borde ha i er podd? Jonas Jerebko. Definitivt, tycker jag. Det är på gång, det kan vi avslöja. Ja. Det är på gång. Jonas tycker jag definitivt. Det hade varit fett att typ höra någon som... ja, men du vet, någon så här... Jag försöker tänka själv i min hjärna. Så här, vad som... Jag tänker på din idol, Henke. Henke, ja, det hade varit en dröm. Det hade varit en dröm. Visst, det hade varit sjukt. Ja, jag har träffat han en gång. Alltså. Jag var som barn, jag vågade inte ens prata. Alltså. Jag stod bara bredvid. Om du DM'ar honom, och han svarar, då kanske du kan skicka honom till oss. Ja, jag ska göra det. Kanske ghosta mig. Men annars, det en ni skulle kunna prata med som också är intressant är... jag gillar per, alltså typ... Vet ni vem Isak Kiese Thelin är? Mm-hmm. Yes, spelare. Mm. Ja, precis. Skön kille, bra kille, guldkille. Haft en lång karriär och varit liksom lite mycket framåt. Liksom, han har varit i Sverige, sen har han varit i lite Belgien, han har varit i Tyskland. Jag tror han, nu är han i Turkiet. Alltså det, ja, intressant att höra liksom från det perspektivet. Från personer som liksom lever sin dröm, spelar sin fotboll. Ja, nej. Han är kongoles också. Bam. Så att, där. Vi lade den. Nej, det blir skitbra. You make the connection, we'll make it happen. Aha, jag kan linka honom definitivt. Inga problem. Fantastiskt. Micho, det har varit en ära att ha med dig här. Det är jag som säger tack så mycket att jag fick vara med. Kul som fan. Vi har fått så många gems och det kommer vara så kul och för er som har lyssnat att också ge feedback på det här. Jag tror det här kommer vara ett av de bästa avsnitten för att det finns så mycket information om hur man kan klättra och ta sig framåt härifrån. Jag hoppas att någon fick ut någonting av mina konstiga rants här när jag bara tänker rakt ut i huvudet. Men det är så jag funkar. Men som sagt, jag tror mycket på speaking into existence. Jag säger högt till mig själv. Jag pratade med min fru igår. Jag sa det att alla på nyårsafton de står och tittar ut på nyårsraketen och tänker så här, i år ska bli mitt år. Men de säger inte, de tänker det bara. De måste säga det för att det ska kunna bli det. Var mer konkret i det du strävar efter. Du mentalt placerar dig i de skiftena. Så det är verkligen det. Säg det högt för att du själv ska tro på det. Preach. Kommer du att anpassa dig efter det. Preach. Ja. Tack snälla. Då var vi klara med första avsnittet av Magna Podcast. Det har varit en ära att ha med alla som har lyssnat hittills. Tack. Så här långt in. Och lycka till med resten av... Är säsongen igång eller? Ja, min säsong är igång. Den är igång. Ja,
Ja, kör hårt. Lycka till. Jag följer. Jag kollade som sagt, jag kollade på landslaget senast, men nu ska jag börja kolla lite liga också. Tack så mycket. Tack så mycket.